ja, på ett bra gym som jag ser det, där har du någon som följer upp dig regelbundet. Via telefon, mail, messenger, livesamtal. Och som uppdaterar din träningsplan baserat på vart du befinner dig just nu och hur dina mål ser ut. Den stora anledningen till att så många misslyckas med sin träning och sina hälsomål skulle jag säga är just att de tar sig inte, de prioriterar inte den kostnad och den energi som det innebär att ha någon som faktiskt följer upp. Det är en extremt liten andel som lyckas med sin träning och sin hälsa på egen hand. Och det är därför vi jobbar som vi gör i våra gym. Med inledande samtal, med regelbundna uppföljningar och en uppdatering av träningsplanen. Så ja, där har du egentligen kärnan i vår affärsmodell på våra gym.